Här har vi då vår basic sling som är en axelhög sele. Det är en av våra standardselar. Den finns i två olika material. Det är denna som är polyester och en är polyesternät. När man ser, man sitter i denna så har den ganska breda benstöd som ger en bra avlastning under låren. Man får den går ju som sagt axelhög och kräver då att patienten kan hålla huvudet själv. Det finns styrantag på sidan som vi kan ha när vi styr in för att sätta oss i en stol. Det finns också den här appliceringsfickan på baksidan som vi använder när vi ska trycka ner selen och få den bra applicerad. Ni ser också mittlinjen med bandet som är fastsytt här. Basic-selarna har också alternativa upphängningsöglor både på det övre lyftbandet och på bendelarna.